I rallycross-sammanhang så hade den här babyn närmare 700 häst innan restriktionerna infördes. Och det här plockade man ur ett 2-liters block. Så håll i er. Det blev ett tufft år för alla M3-or när första Cossin kom 1986. Den var bakhjulsdriven och lämnade 204 hästar. Toppfart 240, 0-100 på 6,2 sekunder. Våran uppchippade 88 hör till den till det yttre lite diskretare generation 2. Men som den går! Ljudupplevelsen är ju fullständigt fenomenal. En brölar som en ilsken tjur med ett bistick i rumpan. Och det där lilla flärpet när blow-off-ventilen släpper ut trycket, det är bara helt ljuvligt. Har man en Cosworth-maskin så vill man givetvis höra den jobba. Och vem vill egentligen ha en tyst bil när man kan få det här? Det skulle vara grannarna då, möjligen. Det finns ett antal exemplar i omlopp i Sverige. Vår bil har tidigare rullat i Belgien och det är nog ingen dum idé. Tyskland är i stort sett helt avsvept vad det gäller Cosworthar. Men det ryktas om fina exemplar i så exotiska länder som Frankrike och Spanien. Enligt bilprovningens statistik så är det ofta glappa spindelleder på 88 och 90 års modeller. Likaså så läcker ofta ifrån bränslesystemet på 87 till 88 års modeller. En annan vanlig anmärkning är att det är för höga avgasvärden på 89 till 92 års modeller. Kolla också det här kylvätskeröret som är av metall som går mellan kylvätskebehållaren och vattenpumpen. Det rostar nämligen ofta sönder. På de fyrhjulsdrivna modellerna så kan tätningen mellan växellådan och fördelningsväxellådan bli otät. Det här gör att oljan rinner över från den ena lådan till den andra. Och den som då går torr, den blir det ganska så snart missljud i och en renovering står för dörren på omkring 12 000 kronor. En annan vanlig anmärkning på Fordarna är rostiga bränslerör. Och här kan vi se begynnande rost just på dem där. Ja, jag tjatar ju ofta om att man ska byta kamren vid si och så många mil. Men det är ju bara för att det kan bli såna oerhörda kostnader om den skulle gå av. Så på den här motorn ska man byta kamren var 8000 mil. Ett tydligt tecken på att motorn kan vara dåligt underhållen, det är att det finns en massa orenheter och smet på insidan av oljepåfyllningslocket. Och är det dåligt med kylvätska i expansionskärlet för kylvätskan, då kan det vara ett tecken på att vattenpumpen är på gång. Men det kan också vara så att det är en spricka i toppen. Ett annat ganska så vanligt förekommande fel, det är att elkylfläktarna lägger av på grund av elfel. Och det här kan ju tyvärr göra då så att motorn blir överhettad, som också då kan leda till sprickor i toppen och så. Och till sist så skulle jag vilja säga, när du provkör bilen, så när du accelererar kraftigt och motorbromsar kraftigt så får du absolut inte förekomma någon blårök i avgaserna. Det här kan vara tydliga tecken på att diverse delar i motorn är i behov av renovering. Generation 1 hade jättevingar på bakluckan. Vingen på 88 till 90 är något mindre. Men det roliga är att den här lilla grejen gör faktiskt nytta. Vissa hårdköra Cossis har till och med bucklor i bagageluckan efter heavy downforce. Det är sannoliken en modern muskelbilsklassiker. Men det är också en Ford Sierra och det är där du har din chans. Med kompisarna så åker du Cosworth, men med den andra ekonomiska beslutsfattaren i familjen så är det bara en trevlig, vanlig fyrdörrars familjebil.